Jag vill hylla min gamla lärare Roland Widlund. Roland var min högstadielärare i Aspuddens skola i Stockholm under åren 1987 till 1989 i biologi, matematik och om jag minns rätt kemi. Grejen med Roland var att han var en fantastisk lärare som inte bara pedagogiskt kunde förklara saker utan han lyssnade också och ville hela tiden ha en diskussion med oss elever. Men det han framförallt var att han var väldigt rättvis. När jag började högstadiet var jag enormt stökig. Jag förstörde lektionerna både för mig själv och för mina klasskamrater och gjorde det ofta omöjligt att ha en normal, vettig lektionstimme. Men med Roland förändrades allt det. För eftersom han var så rättvis så började jag respektera Roland. Och när jag respekterade honom så började jag också lyssna. Och när jag började lyssna började jag tycka om det vi pratade om på lektionerna och lära mig saker och till och med vilja läsa vidare. Och jag började läsa böcker om de här ämnena. Och när jag hade börjat läsa böcker så ledde det till slut fram till att jag själv började skriva böcker. Men det var långt senare. Men för det vill jag tacka dig, Roland.